Anette Johansen tillbaka i 08 Stockholm. Du debuterade i onsdags på bortaplan mot EOS. Och nu idag var det hemmadebut mot gamla klubben Salé. Ja. Berätta hur det var ute på planen att möta de gamla lagkompisarna. Alltså, innan matchen var det nog lite pirrigt och nervös. Men jag, när jag kom upp på plan så tänkte inte jag så mycket på det. Lite konstigt. Och man känner ju en fler röster i det andra lagen än mitt nya lag. Så det, men när jag spelar så kör jag bara. Men det var ju känslosamt att se alla tjejerna. För jag har inte sett alla tjejerna sen. Ja. Ja, sen innan jul. Nej. Några av dem har jag också kört. Men ja. Men ute på plan tycker jag inte att jag... Då är det bara att köra. Men då tänker jag inte så mycket. Salén ligger ju några platser högre i tabellen. Mm. Kändes det oväntat att ni vann så stort idag? Ni vann med 24. Alltså, jo, så stort. Jag tänkte inte på det. Första är att vinna matchen. Men ja, de ligger ju längre upp i tabellen. Men Nato kommer bli bättre och bättre. Och Faria kommer tillbaka. Jag tycker det är konstigt. Men kanske att vi vann så mycket, jo. Men nej. Jag vill ju alltid vinna. Jag tror ju alltid att mitt lag kan vinna. Det är viktiga dag också. Ni hade släppt in 22 poäng i halvtid. Det är rätt bra försvar. Ja, det tycker jag. Mot EO släppte vi in väldigt mycket poäng. Så det har vi pratat en del om att vi måste vara bättre i defense. Det var 96-85 eller någonting var väl slutresultatet i den matchen. Så det var viktigt för oss att spela bra defense där. Och i övrigt, hur känns det att vara tillbaka i fryshuset? Det är alltid skönt att komma tillbaka till fryshuset. Jag tyckte jag förra året när jag bara kom på herrlaget. Men nu känns det riktigt, riktigt bra. De har tagit emot mig och jag har verkligen kommit hem. Så det är skönt. Och nu är den här matchen i världen. Så nu känns det som att vi kan fokusera. Vi ska till slutet. Bra. Ja.